God kveld og velkommen til henda ner FTZ håndballstisten i Høyviks høtlene. Line i hittaste kveld er 8 lie, har NL4, tar også heimali her i Høyvik, tar lytja av 8 i FTZ-døltene ved 13 stion i løtene, og gestner ur KIF som i løtene lytja nummer 3, tar hava 20 sti. Damersedaner kommet ut her til disten, og hvis vi tar heimalige først, så er nummer 8 Ari Dam, nummer 16 Jens Skibagøto, nummer 4 Rune Vest Hågard, nummer 5 Boje Davidsen, nummer 8 Peter Thomsen, nummer 20 Wilhelm Poulsen, nummer 14 Sigmund Dahl, nummer 15 Sigmund Nolse, nummer 18 Amtor Siversen, nummer 22 Helge Høydal, nummer 24 Niklas Høygård, nummer 45 Peter Krog, nummer 73 Daniel Torkar, og nummer 94 Jonas Djurus, og nummer 30 Trøndur Erke. For i utelige KIF, her er nummer 8 Emil Dam, og så er det nummer 33 Markus Mølbjerg som også er malverge. Nummer 2 Andreas Nilsen, nummer 16 Teitur Johansen, nummer 18 Jakob Tryggvason, nummer 24 Wilhelm Magnussen, nummer 25 Fredrik Sørensen, nummer 26 Hans-Eli Sigurbjørnsson, nummer 29 Rekve Veie, nummer 6 Frøye Veie, nummer 34 Rune Johansen og nummer 39 Ase Dam. Damer er til dissen i kveld som vi så her tar Øyda Gerst Hansen og Arnar Dam. Linje altså heimalige har 71 i Svarstund og utelige KIF i Reion. KIF begynner altså vi Markus Mølbjerg i Malen og heimalige årsaka har 71 vi Ara Dam i Malen. Det ser ut til å være 71 som slipper å bygge disten. Fitt av folk møtte opp til dist her i Høyvikshøtlen i kveld. Det er også en 8-dister i FTZ-døltene. Som sagt, har 1,8 liv i 13 stion, og med en KIF i løtene er 3 plasser ved 20 stion. Tar som byrja her for ha 1,4. Vi balte noen her, nummer 9 Fors Jonas Djurus. Av vinstra vantje er det Daniel Torkar, og av vinstra batje Rune Vest Hågard, av høyra batje Peter Krog, og av høyra vantjen, så ikke nummer her, og av strikene nummer 15 Sigmund Nolse. Det er Peter Thomsen som er av høyra vantje, ha 1,5. Ja, Peter Krog oppe første fer, Markus Mølbjerg legger vel 4 og Bjergar. Så KIF i hinnen enda noen. Andreas Nilsen som smekker i til, men framvid, så det er 1,4 i avloppe. Rune kan han slippe kjøkkenen, etter Markus i Malen. Her er fløyta 4, 3 meter kastet. Så at KIF legger 4 og skal jo være 5-8 veie. Her er det litt nok så høyt oppi av Peter Krog av batchen. Han er jo en av de halvt større skyttene i FTZ-døltene. Peter Krog av høyre batchen til ha 1,5. Det slipper han til skåd. Ja, det gjør han. Peter Krog til 8-0 til heimalige ha 1,5. Så kan det genge kjøtt hinveien til KIF. Andreas. Och så att till Rona. Her KIF av högra
Voncher Fredrik Sørensen, og høyre bakke Andreas Nilsen. Midtfyre nummer 23 for Rune Johansen. Norska. Kommer Stjurus i övergång. Ja, missar där bollen helt till det så är Dam för ha en fjärde gång till hinvägen. Flott Jöknebrott här till Runa Håkart. Lägger Heimalia 8-2-0. Och i samma omfärd är det visst nog Rekve Veje nummer 22 till KIF som fär goda korsten. Blir vi skjøtt liv i oppstillingen til KIF. Jakob Tryggvason inne i strykene. Abatch nå vi bare nå. Sigbjørnsson, han heter Hans Eli Sigbjørnsson. Så det Rune opp. Midtfyr og Angen Trobla ikke Marskos her av Bjerga. Nå spiller kjøtt opp, og så Minka har en valgfjørs når KF forsøker om månen. Hans Eli Sigurd Bjørnsson som kommer i Kjøtalopp, og Minka om månen så står han nå et 2-8 til ha en valgfjørs. Rune av Batchnon har en av fjärde Batchnon spelar inna strykna får så ett brottskast värda här allra helst täcka innan 4 så det brottskast till ha en av fjärde och i samma omfärd är det nummer 25 Fredrik Sørensen KIF som fär gola korste. Jonas Joros vid brottskastet Ibrahim Maskros Melbjörk och KIF Malnon sedan skikt i nätet och så ett 3-8 till ha en av fjärde. 3-8 til H1-4, jeg var spalt i halva 15 minutter i Høyvikshøtlene. Og jeg sner 8 distan og mittel nummer 8 og nummer 7 i FT6 døltene. Andreas. Hans Eli. Så kommer et system her fra KIF-eren. Så tjad H1-4 er litt rettelig høyt oppi og dekka. Ja, her er det brukslag for jag tar slag till John Ekfet och så är det H1-4. Och då vann till Torgar. Oj, välbjärka här till Marskos. Ständer akkurat som man ska. Ja, Peter Krog som har kommit väl hem att täcka här. Hans Eli smäckar han i nätet. Ett fralukt längskål från Hans Eli Sigurd Björnsson. Och han minkar om munnen så står han nu ett 7-2 till H1-4. H1-4 nu vi Janus av Batchnon och Rune från Mina så borde det rum här. Rune renner släpper köknen. Där släpper han inte ordentligt så där Peter Krog. Det var inte till Daniel. Jag kunde vara ett en fin mål till Jonas men väl fram vid målen. Asedam mittfyra till KIF. Hans Eli, Andreas. Så jag släpper Charlie upp att några spelare i rummen. Här kommer H1-4 i mitten. Så det är om
Helge släpper att öja handa bulten. Tar vi ett för en ha en av fjärs som släpper att varva da bulten. Jonas till Jona. Till Peter. Det var en till Daniel, så efter Rune. Røyna spelar innan strykna att finna Sigmund, men han är nog så väl inpackad över här inne. Här kom han annars för Fredrik Sørensen pura fruen showdaloppe, men här är det så stunchen som bjärkar Aradam och har en av fjärsmal någon, så är att tar släppa Jauna i hästen färre, så det är om han ser klar att göra det här så för. Ja, det gör han 3-3. Han ser Sigurbjörnsson Jaunar till 3-3 för KIF. Här har spalt i 8 minuter här i Høyvikshøllene. Står han alltså 3-3 i mitten 8 lige har 1,5 och gestnar att 3 plus KIF. Ja, väl täcka här till KIF här någon. Finner Andreas när han finner Ösne av vanchen. Hans pura skøyv avlevering fra Fredrik Sørensen ut til inkast til H1-4. Så kommer Astrid Nutsjø med Ravatlen til H1-4, nummer 3, Trønder Eike, midt 4. Peter framvis av högra backen. Tackar då Sigmund på till Janus. Utav vanchen till Peter, efter Peter. Kalflingar så jag vill lite framvis och jag ser nog så offensiva vägen i mån till Peter, så lite alla tiden fram i honom. Fröje Veje som finns handlagkloten i det, tar gärna alla varje utskiftingar KIF. Och plats, men Östne får inte bjärka till Marskos. Han finns ju en fina början, Marskos Melbjörk i KIF-malen, hur tidigt flera gav bäst där. Östne handan från Trent i Arke. Kalfringar håller fram vi Somo Monnon, Hans Eli till Asa, batchen till Andreas. Andreas släpper han till skott, ja, Aredam först, och så är det Magnussen först och Aretornon och färd lagt Kalfringar framom 4-3 till KIF. Jag kommer till att säga Wilhelm Magnussen att det var Rune Johansen orsaka. Så plats till Peter. Nej, Ösne stänkerna som hjälper Marskos in i KIF-malen nu. Kalfringar har en fina löte här. Det var en av fjärs som löte bättre 4 och kom fram på en av vägen. Men nu är Kalfringar alltså 8. Stående 4-3 till KIF emot att ha en av fjärs. Här i Høyvikshøllene har spalt i 11 minuter nu. Fredrik, ja, släpper väl Jöknen och skorar Rösne, så är 2 mål Amone, 5-3 till KIF. Så kan det gänga kött in i vägen och till det som har en av fjärs ska röjna. Kalfringar Gerais är här alla på varje utskiftningarna och det kan mest att ha Söjner hemma varje. Ja, till har en av fjärs som över tidigt time out. Står han alltså 5-3 till utlige.
KIF av 8-5 i møte H1-4. Her blå vi har kommet folk til disten. Rettelig fitt av A-skåren møter opp til denne disten. Det sånn at det en av dem, eller 2 av dem fremste linjen i kappingene som hittas. Tra 1,5, altså 8 li. Og i FTZ-daltene i løtene, og KIF av 3 plosser. Og det nær om fullt sett av A-skåren-plossen. Så spelar Klossa takas upp efter till alltså H1-4 vid bulten. Sigmund held fram in ja strykne. Tröntor kom in av batchen. Nu är det så Boy Davidsen som kom in av vänstra vånk. Tja Höjboshinkon. Jonas framvis mittfyra. Peter och Jeppe ute i högra sida. Så är pura frutja Sigmund Nolsson en fralök bjärging från Marskos Mölbjerg och i KIF-malen. Det var alltså steg en brantis till det var Keitje flöjre av ner 100% målmöjlighet någon. En tryggande par av att KIF framvis 8 och just ner till någon. 2 mål av måne, står han 5-3 till KIF här emot H1-4. Och i allos personen till Kolfringar ösning att här var Finche funnet tar rett til løsnene i muntlig ser H1-4-sveiene. Her sløser det også bulten borster, finner ikke ordentlige strykene, så kan det genga kjøtt. Her er pura frukt. Ja, og her vil minka om munnen. Sigmund Dahl, øyderen, som minkar om munnen for H1-4. Så han altså 5-4 til KIF nå. Ase bjør av. Så är frukt ut ja. Vans någon här vill skruva fram vid. Det är ganska så fint här Charona Johansson. Så det är Arke som kommer till. Ja, här var det 4 fet. Så jag så att Hanseli och AC har bytt om så AC är batchen nu bulten nu. Släpper rösn i jöknen men Ardam ja nästan loftar här som bulten och Gard Trublagar av Bjarga som skott någon. Boy Davidsen för så ett frukast eller så kommer det kast. har spalt i 1 minutter her i 4 halvlek av någon i mittlen H1-4 og KIF. Står han 5-4 til Gestner og Kotlafyr. Her kom det være brottskast. Han ser ut til å være innanfor Maltøyen. Tar han dekker opp her. Så tar vi brottskast til H1-4. Jag väljer Kolfringar alltså ösning att skifta malvärjan Marskos Mölbjerg ut och sätta Emil Dam i målet till detta brottskast här. Det ska undra mig om Marskos kommer efter han är bestämd väl här till. Men Emil Dam är bra honom ständigt Jonas Jordos vid bollen. Kan ha en fjärs alltså Jauna. Ja, det gör det rösten skott med Milva när vi att Bjarka har snär skott någon så Jauna har en fjärs 5-5. Hans Eli. Jakob Tryggvason kommer väl ut från stryk när jag spelar vi här. Andreas vid Baltnon. Räck vid Veje. Att Andreas. Rebecca väl låter däcka offensivt. Har en av fjärs. Flitar sig väl.
Här kommer man hänga Sinteroi helt till Höjdal och färre sin avväring för att det här. Så jag här så högt har en fjärsfax ligger upp i däckar till nästan ju när 3-3 varje till lite och välja och ta sig ut till Rickard chatta monolötna. Efter Marcus Melbjerg och i KIF Malnon. Och så timeout in vägen hesa för KIF som över by om stäck. Vi är med något stavan 5-5 och i mitten Atalie har 1-4 som är kvalitet mot KIF som är löten ligger att 3 plats i FTZ daltne. Domaren i kvöld är Gerst Hansen och Arnar Dam. Här var om ikke helt skal Bayer två røter i Katlafyr eller Sundaland i Øtlandføren. Her var spalt Bayer via KIF. Men det alltså ett av timon på domarapøren någon som dömer nek i fremst og for skal han på stelt någon. Ja, så klart att jag går upp efter spel här. KIF i Baltnon. Asedam som ständer mitt fyra vid honom. Över hans Elia vinstra batche, Andreas har högra batche. Rona Johansson av vinstra vantje och Rekva Veje av högra vantje. Andreas och Rekva, ja, han skorar 6-5 till KIF. Tröntor här var annars plats tjåna färra, så kommer Hans Eli nog till att hänga till ur här och det är alltså ett brottskast till H1-4, Jonas och Shagajuros. Alltså ett brottskast till H1-4 kommer alltså att nu Jauna, hälsa för Daniel Torkar. Marcus Melbjerg verande i KIF Malnon. Ja, trygg scoring här och 6-6 är stövan så. Lanseli till Asa, till Jona. Att Lanseli. Ja, så var det dömt för att Roni har varit inne i Maltöjnon och tar med sig att ha en av fjärs färdbalten. Jonas och Tröntor. Så det Boje av vinstra vantje. Sigmund innan strykna. Peter av högra batche. Och Peter Thompson av högra vantje. Så ha en av fjärs. Ja, Andreas Nilsen som stäcker Peter Krok här. Så kommer det kast till H1-4. Så Charles här Peter Krok och en av dem har hållit stor skjut och någon av daltene tar lite offensivt uppe och däckan. Här show vi alltså ett döme om hur han bara kan finna på att skjuta brottliga, men Marcus Melbjerg som jag har nämnt flera för stäj väl och i KIF Malmö och ner till. Tröntor efter Marcus. Då kan Tröntor färja touren här. Nej, men tar vi ett inkast till H1-4. Tar varvet alltså bollen och alloppe. Har spalt i 18 minuter här i Höjvikssättlen. Stående 6-6 i mitten H1-4 och KIF. Här är nog borta golven och så
Då tror jag att Stekkor kommer i spelet. Jonas till Trönd. Ju så attlar han ut till Boa, men tar vi KF i stegen. Anseli, Asa. Eller Runa och Saga. Andreas Rönne släpper upp, släpper inte till skott i stegen. Mörda målkast. Peter som kommer vi in över här. Trentor. Så Jonas släpper jöknen här och skorar 4-1-4 och så är Heimalie efter 8. 6-6 till H1-4. Väl spalt i jöknen till Höjvårdsingen här. Ända är vi att ta kunde sätta kommer till en pura öppna målmöjliga. Så alltså efter här kus agruten eller kus offensiv ända ner har en av Sverige ner. Anseli Fredrik det är så stor och skjuta ner så Kalfring kan ta släppa simpelthen inte till skott för att det är så Boje och Sigmund som är rättliga agrutner uppe och tacklar där. Ase smäcka till men Argedam och jag har en av smal någon Bjärkar. Först tjejer som får Peter Krog och jag skårar hans affär. Och det var alltså inkast här till Balts nu. Vi har hållit uppe under loften och i höllen nu och tar vi alltså dömt inkast. KF i Alloben stavande 6-6 till Heimalie. Har 1-4. Har spalt i går 21 minuter här i 4 halvlek. Har 1-4 Sverige. Sälja i Srebar Boje och Sigmund som lite vill jag högt uppe och täcka här var gott tack av Berg Fredrik och Hans Eli snurrbon skjuter någon try Kalfringen. Så är en utvisning till Peter Thomsen och då man ser till så han är helt i när Lucy här inne nu så kanske i Rona ja stryknälla tar bara här ut från vi har tagit. Så alltså har en 0-4 en med över färre nu kommande 2 minuter. Så plats till Lanseli för ytterskott. På plats Rona och han sätter han tryckt ner till Shay. Så att han nu tar 1,5 är i undertalet att ta får där alltså sli så högt uppe och vars och tar över på en väg plus. Kalfringen att spela sig jöknen. Shay i mitten har 1,5 och KIF har spalt i 22,5 minuter av 4 halvlek.
ha en och fjärs alltså en mer färre och en goda minut att säga till Peter Thomsen som sitter utanför. Och plus Cha Peter Krok men en affär Marcus Melbjerg och i KIF Malnon center en brantist i kväll. Och är stora lot i att Koffringar att har vi sin kanske finns fler mål. Han ser det här plus Aridam Östnö kommer väl vi och har en av fjärsmål någon har haft några Hoska Bjärchingar. Jag synte lögn stöva här så det var väg men släpper jag skjuta så man ganska lycka hapsa bollen ur måltiden men jag har så ut här kommer ju mål på sure has mål kan hon. Så är det Höjviskinkar efter fullmannager. Peter Krok släpper han till skott. Ja, det gör med efter Marskos. Här vill Schweizner Bruksla för frikastet. Det kunde vara plats Chaboa men tänker kanske ta helt långt från lejerna in i Vemina istället för att bara plocka till ute från Urspurskon. Så utlever lite av fjoltri och ha en av fjärsar någon till armen ner uppe så här ska fettla en ett skott. Ja, Peter Krok lumpar Marskos och KIF Malnon och lägger ha en av fjärs 8 tjej. Så kommer efter Stekkerøy. Gånger kanske helt härliga fyrs in i strykene. Sälja Rekva Veje som var i hotnatök om vi bär Peter Krok och jag hade ösnen vi Helga Höjta kanske sin där. Till Rona snappar han av bollen här och sätter han Häcknesliga in. Jaunar till 8-8 för KIF. Ja, men tycker jag vara rättliga höjder nu. Är näkrar av oss ner kanske synter Ekvisli och tackling någon. Fettler oss ner en utvisning till Rekva Veje. Och till Peter Krok, ja. Han väldigt simpelt att lägga på ut. Och till oss ner akkurat det så bara som vi har hotnat högen upp hinnan ändan på inte grann så det är säkert fint. Nej, nu får jag ösnskriv. Peter blev utkorter. Rekva Veje utkorter. Så alltså KIF i undertalet nu i 2 minuter. Går 4 minuter efter här av 4 halvlek. Stövan alltså 8-8. Iva lästa plats ja så det alltså boy som man lukar väl fänkar han den bollen här en laserbolter som kanske skulle försöka in av Sykne Boy Davidsen tar han så och lägger ha en målfjärs 8 8 till ha en målfjärs så nu gör Koffringar alltså till att ta målvärjan ut Marcus Melbjerg sätter sig på bänken och Andreas Nilsson kommer in. Så låt säga att tar kunde vara 6 mans upp i all upp någon skott om tar bara och tar ju undertal av någon. Ja, skåra men så ständer KIF målet tömt och så det här om Marcus Vertuja kom åter i målet ja det gör han. Nutche.
Nutje i mitten ha 1,5 och KF för det är alltså en jauner och finer handballstester vi det vittne till. Flott skott här från Peter Krog. Plaffar han upp under nättätchen. Så har vi skinkar 8 Nutje. KF ger alltså att ta Malvägen ut och sätta en utespelare in. Och här utrann tojen så att nu är Berlin efter fullmanna. Han ser släpper till skott men det är täcka över Lavarter halt in i måltagen helt höjt av Filcheron och Atlanvägen vi in och ger alltså Kolfringen ett brottskast. Rune Johansson och Aradam och vi har 1,5 mål någon. Rune vi någon tricklemål här touche. Da så jag då snä mal alltså Malmon någon här Schaltan mer än 8 mål mån i början kom Berlin skiftsvis fram vid 2 mål men här next start parten now för att hålla inte hever svårare mer än 8 mål mån och lötni alltså jämnt touche. Han går minuter efter att spela här för att hålla inte. KF fälls alltså fram vi är taktiskt någon här då lite högt av Peter Krog. Rönne Strolver att släppa i jakten här. För att nu tror jag med kast. Jonas till Trönt och till Boa. Han ombestämmer sig här. Han läntar nog Arne, han släpper bollen så tar vi 4 fet och så är det KF som släpper stäv i bollen. Kom nu igen. 15 sekunder efter här vi förhåller. Detta är det sista anloppet. Andreas. Ja, nu ska det gänga kött. 6 sekunder. Ase. Ja. 3 sekunder efter att spela i förhåller. Domaren har stäckat höjene och till frukast till KIF här av Skranne. Så det tar kvantars till upp till. Så det är Andreas som ska skjuta. Ett Fredrik. Här är Fredrik. Det ska vara nu, det ska vara. Nej, här renner tojen ut. Jaunlöker och i hötlen här och i Höjbuk. Nej, han vill ha det tid. Här var ett nytt frukast som alltså ska täckas Argen Line Fredel Hallex. Självt om tojen är utrunden så är det öttavis ner på enlöjes frukast någon. Hans Eli Sigurbjörnsson. Vi fotlen har en av fjärsmuren i skådet för oss väl om man får male. Så halvleikor ut någon i mitten har 1,5 och KF här i Höjviksötterna. Halvleikstøvan touche. Pura jämnt i mitten hos Berline. Det var skifts om att vara frammanfyrer vi någon ankra hentingaffär vid 2 mål. Men för det allra mesta har vi det leika rätteliga jämnt här i 4 halvleikor. Vi får gleda oss till en vannande lika spännande 17 halvleik, men för först får vi hålla halvleik, alltså halvleikstøvan touche i mitten har 1,5 och KIF. Ja, väl återkommen till 17 halvleik här i Höjviksötterna. Udisnen i mitten 8 lige och i FTZ-daltene har 1,5 og gestene ur KIF som er løtende litt av 3. plass i daltene. Stavan her i halvleikene er touche. Vi tar vi vittne til en jaunan og spennende 4 halvleik. Her begge liene har fylst Atlanvägen til i början det var omkring hendinga for at det var 2 mål av måned, men hessa seneste løtene har det skiftet om å være 8 mål frammanfyrer.
ha 1,5 i varje här börjar vi och KIF alltså i all uppe vid Baltnon. Lägga 4 vi fria väje mitt 4. Alltså dam hur annars välja till plats någon ta mesta för att hålla inte. Annars är det ut till att vara nära det samma Tjecholfringon. Andreas runt till fria. Nej, Alvingen inte nå nave. Jonas till Jona efter Jonas. Så för Kolfringar Stavion. Anseli. Rösner Rekva Vissar och han smäcker bollen i nätet. 11 touch till Jessnar ur Katla 4. 11 touch. Ha 1,5 börjar alltså vi Helga Höjdal och högra Batche. Peter Krog börjar alltså av bunchen här i sätten hållet. Jonas till Rona. Anna Charlie och snutlar nära det samma och Helge bryter här in i strikene Jöknen och Jaunar till 11. Det är samma mönster här i början av sätten hållet. Hållaxson var touch och nu långt 11. Ja, är för här så att knowledge att KIF är när sända så här Onevo Alveringarna som alltså ända utanför som inkast till H1,5. Jim Peter vi är spellig här. Jonas Helge för in i strykna. Det var annars väl fänka till Helga in i strykna. Fänka bollen från Daniel Torkar, men här var Bruksla för tror jag med det kast i Arden. Jag kunde då ganska inksar att han är helt så vid flöjtningen och luttat att säga att och Juda mal i stegen, men så är det. Jonas släpper han Jöknen. Ja, skjuter och skorar rösne. Fraligur Strushvilje här som gav Jonas i att male. 12-11 till H1,5. Efter en teknisk vittla till Kolfrinkon. Det är alltså den trea av slämnon här i 17 hållet. Har bara spalt och går 20 minuter i 17 hållet. Och Kolfrinkar har långt spalt av bollen 30 fering. Han ska synda trillvande början. Det är bara sätta öjna mal i Amone. 12-11 till H1,5 i lötene. Peter, Rona, efter Peter. Flyttar sig väl i KIF-vägene. Som Tamar kommer skott från Rona. Och en fraluk bjärking efter från Marskos Melbjerg. Han börjar efter väl här i KIF-malen. Jag måste inte efterberga alla, men här var Bruksla för tror jag med det kast i Arden. Fredrik Anseli till Fröja. Så in i strykne. Finna där Rekva.
Så har vi bruksla 4 brottskastet. Her er jo nok veldig varst innanfyr. Hesa för välja höjvinkar att skifta malvägen ut. Jens Skipagöt kommer i Male. Ska röna Abjarka i brottskasten från Rona Johansson som har varit tycker vid brottskasten här till Disnon. Ja, är han efter hesa för och Tamesh alltså att Kolfringar Jauna så att det jämnt 12-12. Har en avfjärs Gerda heter samma system som då är så att ferie till ferie här Helge Höjtal ferien är igång in så att spela vi 2 mot stryk och nu får det så att de gör samma efter dessa ferie. Ja, så är han efter Daniel Torkar fiskar nog efter att Rune skulle få en utvisning här men tar vi så bara till ett frikast. Han spelade i 6 minuter här i 17 halvlek av Disnon. Och i mitten har 1-4 och KIF. Så var han alltså 12-12. Linje har varit pura jävn. Ta mesta av Disnon. Skjoldan var mer än 8 mål av Mone. Är inte ordentliga plats till Daniel Torkar att släppa fram vid Marcus Möllbjerg här. Teitur Johansson som alltså är kommit in och spelar här i 17 halvlek som la ett bra hans affär men är så till bättre komna fötter efter. Fröje kan han se Levisar och Fredrik är och tar på ganska störst och männen är till Kolfringon som är rönnar sig oftast ut och fram, men här så får det Fröje smäcka till vid någon frallegång underhåndsskott och lägger Kolfringar av 8. Så nu är Jessner av 8, 13-12. Så är Peter Krog att så ha en 0-4-linon. Och så jobbar en av en Kolfringar färra upp Fröje kommer upp och täcker han rätt högt upp i vattnet. Jone affär så att så med kast här släpper ju Jöknen, Charles Fredrik, men var så bollen en övergång till Höjvinkon. Efter Marcus Möllbjerg han har steg som en branter i KIF-malen i dag. Ja, bäger väl brott i Jöknen till Jonas, men östen väl Bjerka till Marcus. Det var så ett frikastat träd. Ja, och doppeldribbel till Peter Krog, men han släpps av varvet av bollen. Vi är tackklaver här. Ja, sportsligt små på tur till Höjvinkon hans affär och nu har vi Kolfringar alltså möjliga för att lägga sig fram vid 2 mål. Står han alltså 13-12 till KIF och Kolfringar ösni i Alopen.
90 minutter spalter her i Høyvikshøllene. Teite Johansen og Ivegång. Nei, så det etter en av oss ned teknisk og vittelen som Jeva har 1,5 møvlega at spela kjøtt nian hinne veien. Niklas Høygaard teker av møvlega noen, og Jaunar 4 har 1,5 13-13. Fredrik Sørensen för grävande laborande i Jöknen har 1,5 vägarna här. Först så tror jag med ett kast. Från Jätlands Eli, Attel Fredrik. Han ligger Roni och högt uppe och väger. Väl tacklat Janon. Fröje bryter Jöknen och skar där. Fröje vägen lägger KIF framom 14-13 till Gästnäck. Ja, Peter Krog skrejer sig läsan här. Ja, alltså bolter här, det var alltså bolten som kom igen av lampi upp runt loften här, men det var Bruksla för frikastet till Kalfringar Arnta. Så är vi det som stöv som Janne, Kalfringar framför vi 1-0 14-13 och nu i allop alltså här var möjligheten att lägga sig fram om vi 2-0. Så spurningen om tar tagga av hesa för. Ja, det gäller Fröje vägen. Här var en ordentlig goda löte. Här hur ska det flera mål senast lötna. Och här lägger han alltså Kalfringar framom vid 2-0. 15-13 till KIF. Första för och en länga löte att det har varit 2 mål av Mone. Ja, och tar vi på ena vägen bio om timeout har 1,5 bunchen. Støvan alltså 15-13 till Gästnar. KIF som annars ligger att 3 plats i FT-setteltene. Här var i lötene 20 sti och medan har 1,5 heimalige, alltså 8 liv i 13 stion. Det gör alltså att en KIF-seger kan få större antydning upp i 8 strøynon i FT-setteltene. Nu får det sådja. Atlas Sur är självande inte syftar än, självt om Kalfringar nu är då 8 vid 2-0. Høyvikshøllene nærom fullsett till en sån mycket kvällsdist som hände han. Ja, så för att vi har klart att ta spännande uppasser är alltså Høyviksingar som är i avloppet. Och står han alltså 15-13 till KIF. Peter Krog bryter Jöknen. Fint bjärkar till Marskos, men här var det värst inne i Maltainen och tog det brottskast till Høyviksingar. Det är alltså tydligen mycket för att ha 1,5 att få minka om månen nu. Annars tror jag att Kalfring går möjliga för att få upp och lägga sig 8 vid 3 målen. Och det är utanför en större lösla än vi då ser här till och i distan. Men nu får det söka om Daniel Torkar för minka om månen för Heimalie. Daniel Torkar vid brottskastet. Marskos Mölbjörg i KIF-malen. Ja, skorat strikt Daniel Torkar. Och så är det bäst 8 mål av månen. 15-14 till KIF. Teite Johansen och Ivegång till KIF spelar alltså vid 2-målläggaren inne i strykne. Han ser lite till Fröje som har spalt öliga väl i senaste lötena. Ja.
Rune Johansen vinner bollen ut i avansjen här och för lagt Kolfringar och 8 efter vid 2 mål 16-14 till KIF. Helge Høytal fänkar alltså andan bollen här, men Marcus Mjellberg han ständer som klättrar och gör sån KIF-mål här. Och så är det bollarna som kommer ut av vänken och som är nog så mitt av målvägen. Här är alltså inte Gera, han tar alla. Så har vi Kolfringar möjliga för att öka till 3 målslöslum. Nu får vi veta om tar tacka av. 16-14 är stövan. Det spalt och går 13 minuter. Aredam helter här som bollen ute. Lite rättliga högt upp i vattnet någon här KIF i lagarna. Peter Krog vi har någon när om en mans average för minka om månen för Höjviskar 16-15. Det är alltså akkurat en avgörande löt och utist någon här till variant Atlanvägen och KIF har så haft övertag så senaste lötna har vi 2 mål och 8 andra löt och i lötna först 8 mål. Det är ett gott kvarter efter att spela. Blockaren till gratta skottet och så har de möjlighet för att Jauna Helge Høytal och han jaunar för Höjviskar 16-16. Och så kött kunde 2 mål hämtas in efter och ta för avlängar på ena vägen av KIF-punch någon tar ta timeout. Höjviskar så inte fäckner om att det här utjämnande mål här 16-16 i mitten har en mål fjärs och KIF. Ja, så att det klart att ta spel i uppåter har spalt i halvan 15 minuter till 17 halvlek. Pura jämnt i mitten har en 0-4 och KIF. Stövan är alltså 16-16. Så känns lötna här var Kolfringar kanske haft månen har varit framför vi 1 och 2 mål och några löte men här på 4 stäcken inhämta och Höjviskar alltså här ser på målen. Asetam kommer in efter KIF-lige. Nu så kör vi datter att men ganska är inte höjter. Ska det är för man rör här men har vi så Asetam som för utvisningarna. Absolut inte det som Kolfringar har törva på nu. Har akkurat mistat 2 målslöslo och så var det alltså Repseier och skulle spela vid en man färre av att någon så här kommande 2 minuter. Inte akkurat det. Men så är det ju upp till ha en 0-4 att ta av möjliga någon. Kunde då alltså hämta några mål och lägga sig fram Peter Krog. Nej, lägger 4 vi har skjutit längt upp om. Här var hans Eli annars färgen i ett skjutalopp men tar välja att slå bollen i hörna och boja sig till Kolfringar kanske hellre slå tar man ner i undertalet. Så alltså Kolfringar att göra det här att hålla målet standa tömt och sätta en
uteläggare att säga att innan vattlen så låt oss kunna spela 6-6 upp i allop nu. Fröje väge in till var han väl och vilja packa över in. Andreas Fredrik utanför myntna malvägen till KF alltså kom nattra vattlen så nu är det efter 5-6 upp i allop någon är 48 sekunder efter av jag ser KF utvisningen. Här till har då så helt stand ser lötna i undertalet fram vid 16-16 och KF alltså i allopet som vi så fram. Domaren är armen uppe så här ska fettla ett skott innan allt och länka tog. Det var helst en uppställning så det var Hans Eli som vi uppställer som 70 här eller om tar välja att spela Fröja vägen. Ja, det var Fröja. Nej, point i muren. Armen var verande uppe så här kommer han att hänka allvarliga att rör här. Spurningen är om tar taxerat det här till rätt kors tar jag man kommer att hänka i armen på handa matan. Han släpper vi 2 minuter på Davidsen ut i 2 minuter. Här från min vinkel så det ut som han kom till att hänga fast i armen och här skottarmen och till alltså träffar ofta här räfsing. Brottskast till KF. Ronny Johansson. Och Aredam och har en och fjärsmalen. Nej, Ronny är av Svigalir som brottskast någon. 16 till KF. Så vet att du står att KF nu är 8 vid öjnomale om 2 sekunder, 1 sekund. Nu är det fullmannager. Och här Jonas Djurros för ha 1,5. Sejan. Att lägga checka att säga att detta för kanske vara möjligt inte Kolfring och för att skapa sig en lösle men här är alltså pura jämnt med den här spellinjen. Sejan har spalt och i Sejan minuter av 17 halvlek. Och alltså hemali en mer färdig av att någon lötner. Ronny Johansson skjuter längt vi så ju nu. Nu kör Höjbeskingar alltså samma nummer som Kolfringar har brukt. Låta Male stanna tömt och sätta Sigmund in och strykna så att han kan spela 6-6 och i all upp någon. Jag vill ha plats till Peter Krog. Det att han röner kanske att trutcha sig tøyna och en stund till att skjuta på ena vägen. Tar man det mer färja vet någon. Och så är plats till Peter Thomsen. Från Lugbjerging efter från Marcus Mölbjerg. Det är verkligen steg som en branter i KIF-malen i kväll. Sejan framvis som mitten har 1,5 och KIF. Fröje plaffar han in. Brukar han ta stanchna av en och lägger Kolfringar av 8. Anchan Sejan. Fröje alltså spalt sera väl så här stora lötna av 17 halvlek. Så är Berlin efter fullmannaje. Boje kom in efter att ha en 0-4-linjen. Är vänstra backe. Hur bästen här.
Så ver Jauna 4-1-0-4, Archan. Har spalt i 20 minutter her i 17. halvlek av Disney i midtelen H1-4 og KIF. Støvan Archan, det stender altså av pura jævnen i midtelen Eseberg i Line og i Høyvikshattlene. Her kommer, vet ikke om en hånd kommer opp i anledning av Hans Eli her, eller hva det som henter. Og slipper han vel i jøkkenen Hans Eli, men vi røysene stekk over av enon. Utvisning til Orsaka Sigmund Dahl det som reachna vattlig i 2 minutter. Så kvalfringar altså atter og sier likla støvene, tar en med over flere, tar fullmannar mot 6 overskinkon, og langt av 8 vi normale. 90 minutter og 20 sekund etter å spille av oss nere Disney. Høyskjenka gjør på en av veien til at hun tar malvergen ut og setter han utlager inn, så tar hun spiller 6-6. Til det som vi da ser i Atlantisten, til via vera kutyma tjøys nere Lionon at de offrer malvergen til de få utvisninger. Nei, her er Brukstad for brottskastet, mener jeg. Gerst Hansen, domare stenter, og jeg mener han Brukstad for brottskastet. Selv om Høyvikinger kanskje lukka gjerne vil jeg ha at han maler som tar skår av ham. Nei. Domaren fettler og tar vi brottskast. Brottskast til H1-4, Daniel Torkar, Marcus Mølbjørk for ur KIF-malen og inn i hans sted kommer Emil Dam at røyna seg mot Daniel. Daniel Torkar kan jauna for Høymalie her. Og ta gjør han, selv om Emil Dam var nær ved at bjerga, så enda bølteren i neten. Nøytjan. Nøytjan, halver 90 minutter etter at spela. Lentran har foten noen her til Fredrik Sørensen. Tar Janne Gjeren at den har hjemme verja. H1-4, vi balt noen her. 8 minutter etter å spela. Pura, ja. Du med til en speilinje i Høyvikshattlene til det verre til aller meste av Disney. Nøytjan i løtene. Høyvikinger og en mer færre og i en halv minutt at rett. I løtene spiller så vi 6 uteløkere og vi omgår malverja. Och han har så frallig skott här från Peter Thomsen. Tar fel alltså fram vi. Marcus Mjölbjerg och så skårar han nästan
Så skårar han ösne KF Malvergen. Han har ju fängat det här att Aridam var inte ordentligt kommen på plats och har i 1,5 mål någon. Och lägger alltså Kolfringar och 8-20 till KIF. 6 minuter efter att spela. Veran kanske fälter några härliga. Daniel Torkar. Det alltid Kolfringar kanske inte. Tar vi skjuter som ett kast till H1,5. Så plats till Peter Thomsen och han skorar. Jaunar för Heimalie. 20-20. Ta färdigt ver sälja mycket mer spännande än det i höstnärutisten. 20-20 pura jämnt i mitten H1,5 och KIF. Line skiftas att vara framför vid en normal stund om 2 mån. Kolfringar har haft några löter vid 2-målslåsle, men och tycks det ändå att jag undan förra för. Ronny Johansson bryter urras när varje lag klot någon. Ja, ösne flott kom hem av Höjvoshinkon. Få alltså av värst hans när showdown upp någon. Att ha lukt stannar så normalt till Kolfringar, men till framvägs jämnt 20-20. Det anmelda sig just fullkomligt väl in i disten här, Bjarkar. Då färgen utav skönaste 5 minuter av oss ner i disten. 4,5 minuter efter att spela och i Höjviksötlene. Det är pura jämnt och i mitten H1,5 och KIF stavan är 20-20. Seli till Fröja. Andreas är inne i batchen. Fröja Veje. Och detta som vi såg mål från honom alltid. Andreas plaffar basten in, lägger Kolfringar och 8-21-20. Så plats för Jonas och han Janar, tar gång och kött från vägen här. 21-21, Jonas Jordos för H1,5. Trutcher och 1,5 minuter efter att spela och i Höjviksötlene stavan 21-21 i mitten H1,5 och KIF. Aridam och snittet ska upp i Fralukon Bjärtsjinkon här i sig här lötna. Akkurat han gör det så kanske inte stora månen. KIF var ute i bulten. Det gör oss alltid så mentalt ivskott att man känner sig här var Iberva.
Det har der efter H1-4 vinner handabölten och kunde så färg all upp, lägger sig 8. 30 minuter efter att spela. Rune Berge sig i jöknen här och för till Toskasar och 30 meter kast. Ja, ska bara komma ut där och ta den. Tar vi här. 2,5 minuter efter att spela. Det är alltså framvägs pura jämnt i mitten av spelinne. 21-21 mitten H1-4 och KF. Peter Thompson. Ja, fru Luka Geron att lite. Skumper. Helge Höjdal lägger hem Alia och 8. 22-21 till H1-4 och så är Romer i Höjvikshallarna. Efter att ha rundt att han har Karlfrinkon och gåa löter av Distnon. Karlfrinkar har varit 8 baby och 1-2 målen och i hampliga löter här i 17,5. Så är det alltså Heimalie som nu är omanna. 22-21 till H1-4 och KF över tidsje timeout. Så att det klart att ta spel i uppåter. Är då smajer 2 minuter efter att spela av snedtisten i Höjvikshallarna. Heimalie har 1-4 av 8 22-21 i lötene. Ja, nu gör Karlfrinkar alltså till att ha tagit Malbergen ut. Så sätter det tjej uteläggare i avloppet. Tjej i mot 6. Ta öjer allt annat lycka att geva dem och också möjliga men hinvägen så täcka 13 man så alltså ösnä centra plats spurning ner hur stor rollen kan bli va. Får då så ett brottskast. Brottskast till KIF. Rune Johansson. Mich för helt ska så är man skåra på ett brottskast han nu finns han är osvikaliga trycker här i Destnon. Så det har Marit Am för fältrin nästa väl. Nix. Rune Johansson. Jaunar till 22-22 och så får vi kött in i senaste minuten av den här Destnon. Det är ner 8 Destnon och i FTZ daltene. 1 minuter efter att spela. Nu är det här att Höjvikshallar kanske skulle hålla lov och just ner all upp någon lunch som tar klara. Få tyna att gänka och så satsa på att skåra. Ja, armen är kommen och upp till domaren. Skjuter vid syna av Jonas Djurros, men affär har snart brottskast. Brottskast till H1-4. Det är alltså målöjten som Heimalie hever hunkra efter. Den här 17,5 här KIF, annars hever vi 8 flera färger. Men det här är svär jaunare än det samma. 22-22, 25 sekund efter att spela i Höjvikshallarna och H1-4 nu vid brottskastet. Daniel Torkar. Han skårar!
Daniel Torkar lägger hemmalige av 8 och så har Kolfringar 15 sekunder att svära afterrui. Fröje Veje, kvar ska det vara, kvar Tårer. Tatcher Heiversingar tar hapsa handa bulten här och få så start 2 steg att trät och i shotten av distren är lever. Heiversingar ända som säger så här i kväll. 23-22. En intenser, spännande, sera jaunedister. Här är sätten håller inte här var Kolfringar haft onkra löter. Här tar vi 8 bäg vid ögonen och 2 mål, men större blev löstan omgantoj. Och här mot ändan alltså har 1,5 8 lie som klarar att hålla högt kallt och vinna alltså distan 23-22 emot KIF. Så det svarviter har 1,5 och snä 8 säsong ut altne och öker en tar kommer nu upp på 15 steg. Och med en KIF framvis har varit 20 steg. Självande skulle avskvarna här i höllne ösne fäcknast. Vi tvära att tacka för åkon här. Möjla vi om distan i 3-2 efter Davike och i Anna kväll och i Sjönvarspenon. Fotografer Olar Walles och jag heter Maria Siskason. Vi tackar för åkon.